Kommunstyrelsen hade möte här i måndags och jag ska lite redogöra för det ärende som behandlades. Först behandlades ett initiativ som har kommit från Svenska pensionärsförbundet i Österbotten, där man då önskar att kommunen ska stödja pensionärernas IT-kunskaper, bland annat då genom att ge några gratis kurser i Arbis. Och det här har behandlats då dels av Arbetarinstitutet och rådet för äldre och funktionshindrade, som också är positivt inställda till det här. Och beslutet blev då att kommunen stöder pensionärernas IT-kunskaper på det sättet att vi beviljar då två gratiskurser per år om man deltar i IT-undervisning som ordnas då i Arbetarinstitutets regi. Så godkändes en finansiell strategi. Det här gick då vidare till kommunfullmäktige. Så behandlades en motion om byggande av seniorboende i Bosund. Och det här har kommunen då begärt utlåtande från social- och hälsovårdsnämnden och också från rådet för de äldre och funktionshindrade. Och båda ställer sig då positivt till byggande av seniorboende eller bostäder i Bosund. Styrelsen konstaterar att det är skillnad på om man kallar det boende eller bostäder. Boende betyder ju oftast då att det också är förknippat med någon typ av service på stället. Och det blir det knappast fråga om i Bosund, utan då snarare då att det är bostäder som anpassas åt äldre eller åt seniorer. Och det här kan då byggas i privat regi eller i kommunens fastighetsbolags regi. Men något beslut om byggande finns ju inte ännu, men man ställer sig positivt i det här. Och det där ger en utredning som svar på motionen och fortsätter då pröva behovet i Bosund. Så det kommer säkert att skickas ut en enkät så småningom. Så beslöt styrelsen inrätta en tjänst som skolpsykolog från 1.8.2019. Jag har ju tidigare köpt det här via staden Jakobstad och social- och hälsovårdsverket, men det här skulle vara i egen regi. Och psykologen skulle säkert sitta då vid Kronhjälpsskolan. Tjänsten kommer att ledigt anslås under våren. Så beviljades undantag byvägen 152 för byggande av ett egnahemshus där våningsantalet då skulle vara lite större än det som finns i planen, alltså 1 3/4, medan i planen står det 1 1/2 i. Det här beviljades. Så köpte kommunen 3 markområden för att förverkliga Nabbskata detaljplan, och det är då ett på 70 kvadratmeter och det är då vägområden enbart, och ett på 165 kvadratmeter och också ett annat på 70 kvadratmeter. Så godkändes avtal gällande räddningssamarbete med staden Jakobstad. Och det här har att göra med att avtalet måste uppdateras eftersom lagstiftningen har ändrat, så att räddningsnämnden numera fastställer servicenivån inom respektive kommun, och fastighetskostnaderna från och med i år ingår i nämndens budget. Beträffande fastighetskostnaderna gäller fortsättningsvis principen att vardera kommunen står för egna fastighetskostnader. Och det nya avtalet ingås av parterna Jakobstad och Lasmo. Och det gäller då enbart kostnader som regleras mellan de här kommunerna. Och det här godkändes och gick vidare till fullmäktige. Så godkändes också ett avtal om konstnärlig utsmyckning vid torget. Och det är ju det här Simon Gripenbergs konstverk Perkka Navikula som kommer då att förverkligas. Och hoppeligen får vi ett sånt i sommar. Så hade Lasmo brandmannaklubb ansökt och inlämnat en anhållan om att få ändamålsenligare utrymme vid brandstation här i Holm.
Men där blev kommunstyrelsens svar då att i det här skedet så har kommunen inte beredskap att upphandla eller hyra nya utrymmen för räddningsväsende. Det ingår inga anslag i budgeten och vi vet inte vad som kommer att hända med landskapsreformen om den blir och vad det föranleder när det gäller räddningsväsendet. Men det klarnar väl så småningom. Så tyvärr måste de ännu vänta på nya utrymmen. Det var det ärende som behandlades.